bli nominerad är ju jätteroligt. Men som sagt, jag hade ju inte en aning om att det skulle finnas, att det fanns den tävlingen här, måste jag säga. Det är ju häst som vi jobbar med, och vi jobbar med alla möjliga saker där. Det är allt från munhålundersökningar, hältutredningar är kanske huvudsaken, sårskador, akut sjukvård så gott vi hinner med. Vi har ju väldigt mycket bokade patienter. Vi har patienter som kommer från hela Sverige. Jag har kunder allt från Göteborg till Umeå som åker hit. Det som driver mig i mitt yrke är intresse för att jobba med djurhälsan. Jag är uppvuxen med häst själv från början, och det var ju på Island med 200 häst. Och jag kan säga att när jag valde det här yrket så var det ju kanske på grund av att jag kunde jobba med djuren och samtidigt fortsätta med mina hästar och jobba med hästarna. Och att kunna hjälpa folk som har problem med sina hästar tycker jag är jättekul, och jag tycker det är väldigt roligt varje gång som är en frisk individ som går härifrån. Så att det är väl det som driver mig, att se att hästarna mår bra. Det som jag vill bidra med till Söderhamn kan jag säga att i första hand är det ju självklart en bra hästhälsa i Söderhamns kommun. Och eftersom vi har ju också kunder som jag sa tidigare, allt från Göteborg till Umeå som kommer hit, så är det ju hästhälsa i hela landet som jag är självklart intresserad av. Men just i Söderhamn så har vi ju också då, eftersom vi har egna hästar, islandshästar, har vi byggt upp en stor anläggning för tävlingar. Och det kommer att bidra väldigt mycket till kommunen, för att nu till våren ska vi ha en jättestor tävling med landslagsuttagning. Och vi räknar med att det kanske är 120-130 rittare som kommer hit, och då behöver vi ju hotell, och vi behöver boende och mat, och det kommer ju att göra att det kommer mer turism till Söderhamn. Och det tycker jag är jättekul att kunna få Söderhamn på kartan, så att jag känner att med det så kan jag bidra till en bättre rullans i Söderhamn och bra för de företag som jobbar här.